Jag orkar inte. New York, I fucking love you so much. Hej och välkomna till Hannalicious i New York. Jag är så peppad på att vara här, jag tror inte ni fattar. Jag kom igår kväll. Och sen dess har jag bara varit i ett helt lyckorus. Alltså jag har varit så glad, jag har varit så nyfiken, jag har varit så exalterad över allting. Och jag har bara liksom haft så här världens bästa vibe. Klockan är, vad är hon nu? Hon är så mycket som 4. Och kanske ni bara, what the fuck, varför är det en partyblåsa och klockan är 4? Men jag ska faktiskt på, alltså man kan säga att jag har typ en kompis i New York som jag känner så här, som jag kan ringa och säga, tja, ska vi käka lunch? Hon heter Lina. Men vi har i alla fall setts här typ varje gång jag har varit i New York. Och hon är supergullig. Och så hon ska ta med mig idag på en rooftop. Eller jag trodde att vi bara skulle gå och dricka drinkar på en rooftop klockan 5. Och så var jag så här, nice. Då typ kan jag äta någonting innan kanske. Och sen kan jag komma hem tidigt för jag kommer vara, eller för att jag är fortfarande jetlagd och så vidare. Men sen så hon bara, nej mamma, jag har planerat en hel kväll för oss. Så kom lite småhungrig och sen så får du se vart kvällen leder typ. Jag bara, oh my god. Så jag liksom, det är väldigt svårt att välja outfit. Typ vad har man på sig en hel kväll liksom, men även rooftop häng klockan 5. Men jag känner att den här klänningen, nej men den blev ändå nice. Den är så fin. Den är från ASOS. Vilket fall. Jag är i New York och jag tänker att ni ska få följa med på mina 2 första dagar här. Så ni kommer få följa med ikväll. Och ni kommer även följa med mig imorgon. Vad jag hittar på imorgon. Och vi börjar med en apartment tour. Hur jag bor i New York. För det är ni väl extremt nyfikna på. Jag var också, kan jag säga, extremt nyfiken när jag öppnade dörren. Fick inte upp den först. Jag bara, oh my god, hur funkar det låset? Ni vet, med den nya dörren och allting. Och sen kom jag in och jag bara, wow. This is so nice. Så vi kör en house tour på hur jag bor i New York. När man kommer innanför hallen så ser det ut så här. Så här är då ytterdörren. Och sen så är det vardagsrum. En otroligt trevlig terrass som jag har legat ute och solat på idag och käkat lunch på. Man går ut här och sen så är det liksom hela det här. Som är terrassen till lägenheten. Alltså förlåt, men hur drömmigt. Här bakom ligger Central Park. Här är köket. Också jättefräscht och mysigt. Jag har varit och handlat lite idag. Så jag har köpt alltså lite så här hummus, jordgubbar. Det här är min absoluta favoritsallad. De har massa såna här färdigsallader med färdigdressing som är så sjukt goda. Att bara liksom slänga ihop och äta med typ avokado och kyckling. Alltså det här är livets grej när jag är i USA. Jag älskar de här och köper dem alltid. Jag köpte lite ägg. Jag har köpt almond butter. Jag fick en vinflaska av min roommate som jag bor med. Jag köpte lite vatten. Här är blodsaft för min... mina dåliga järnvärden. Och sen almond milk då givetvis har jag också införskaffat mig. Sen så är det som en liten hallway. Här inne är badrummet. Det är inte jättestort men superfräscht och nice liksom. Här inne är min roommates rum. Hon kom precis hem från LA och Vegas. Och här är mitt rum. Och ja, där är jag. Nej men det är så mysigt. Så då har jag en liten säng här. Det är väl typ en 1,20 säng tror jag. Eller 1,60 kanske. Nej inte 1,60, det är nog 1,20 eller något sånt där. 1,50. Min nya kollektion för Naked ligger här i. Sneak peeks på den. Hur snygga sneakers. Sen är det även jackor. Här har jag lite skor. Här inne är det massa solbriller. Och här är det, ja men typ underkläder och sånt. Måste göra ordning lite här. Jag var handlade lite på Apple förut. Och sen har jag lite väskor. Och sen här är min garderob som redan har blivit stökig. Alltså jag, hur länge har jag varit här? 24 timmar, knappt det. Så det här är då mina kläder.
resväskor som jag har med mig. Ja, house tour done. Nu ska jag sminka på mig det sista. Jag känner att jag behöver bli lite brunare i ansiktet. Jag ska typ få på mig lite bronzing powder. Och sen så drar vi till Baccarat Bar. En rooftop. Typ precis nere för Central Park. See you there. Okej, det är ju så coolt här. Kolla. Vad är det här för ställe? Jag vill så ha en bild här. Massa kristallkronor. Älskar. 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 Okej, nu är vi här på baren. Men gud vad fint. Jag vloggar lite. Här är Lina. Hon är också från Söderköping. Det är så sjukt. Samma. Ja, ja. Okej, så den här baren är så nice. Alltså nu är klockan 9:30, jag är så sjukt trött. Vi har varit på den baren jag visade er, sen har vi varit på en till rooftop. Och nej, alltså jag är så trött att jag bara, förlåt mig, jag måste gå hem. Jag klarar inte det här, jag håller på att somna. Vi ses imorgon tänker jag, för nu vill jag bara hem, svinka av mig. Det var något skönt, äta någonting och gå och lägga mig och sova. God morgon, dag 2 i New York. Min roomie som för övrigt är så gullig. Gullig. Gjorde kaffe nu på morgonen. Så att jag sitter och dricker kaffe med havremjölk. Så sjukt gott. Oatlys havremjölk. Vilket är typ den bästa havremjölken. Alltså jag älskar den. Och idag så behöver jag verkligen sitta och jobba massor. Och eftersom att internet och lägenheten inte funkar så måste jag gå till Starbucks och jobba. Så att jag ska typ, jag vet inte hur jag ska lägga upp det, om jag ska ta en promenad i Central Park först eller om jag ska gå och jobba. Först, jag trodde på att jag går och jobbar först och sen får jag en promenad för att jag behöver verkligen, medan Sverige är vaket liksom. Nu ska jag bara på en kakor. Det kan bli jävligt gott. Där då. Då var det klart. Hur gott. Jag ska även add some almond butter. Now we're talking. Mm. Så gott. Jag blev genast jättehungrig. Nu ska vi sätta mig och jobba och jag lämnar er här för att jag måste verkligen focus on the job. Det kan jag göra mer också såklart, men jag tänker att jag lämnar er här så får ni följa med till Central Park istället. Så vi ses snart. Oh
området jag bor i så sjukt nice. Det känns som, känns lite som New Yorks Östermalm. Lite lugnare, superfina så här byggnader, lägenhetskomplex. Och så ligger det precis vid Central Park. Vilket är sjukt nice. För de har ändå närheten till den enda typ av naturen som finns i New York liksom. Alltså gulligaste lilla Le Pain ligger i parken också. Hade ingen aning. So here I am. Någon som står och gör lite armhävningar. Kanske jag också borde göra. Inte tränat på en månad. Det är så mysigt. Det är så mysigt här. Äntligen det här. Jag har precis ringt mamma. Pratat lite om livet. Hon är nyfiken givetvis på allting. Och snart ska jag ha ett telefonmöte. Jag kommer få gå upp tidigt numera för att ha telefonmöten. Men det gör inte mig någonting. För att nu är jag i New York. Jag är så peppad på att vara här. Nej men alltså jag orkar inte. Jag orkar inte. New York. I fucking love you so much. Okej. Kan vi ta ett moment då? För min utsikt. Jag har typ inga, alltså jag känner ju ingen här och jag har inte heller några planer direkt. Så jag tänker att jag kommer bara gå runt här idag och så här utforska lite. Var kan man ta lite fina bilder? Hur ser parken ut? Alltså man, jag kan säga att jag är typ redan vilse i parken. Här ser det lite en ekorre. Men ni fattar ju, jag kommer ju bara hänga runt här idag. Och bara make my way typ. Se vad som finns i området. Matbutiker. Andra butiker. Alltså jag ser så mycket fram emot där. Förlåt jag ska sluta säga det. Men alltså jag är så glad över att vara här. Det känns så jävla bra. En grej jag har funderat på nu under den här timmes, mer än en timme faktiskt, jag har gått en och en halv timme. Under min en och en halv timmes promenad så har jag funderat, undra om alla New Yorkbor känner samma sak. Att så här, fan vad den här staden är cool. Och vad mycket, alltså roligt det finns att göra. Och så här, hur mycket fina bilder man kan ta att inse hem typ. Liksom jag undrar verkligen. Back from my walk och nu har jag gått in i duschen, tvättat håret. Ska lägga en ansiktsmask, smörja in mig med brun sol och förbereda inför morgondagen när vi ska fota min kollektion med Naked. Jag är så peppad. Jag kommer köra på den här Pixies Plump Collagen Boost Mask som ska ge mig otroligt mycket glow. Så det ser vi fram emot. Let's do it! Ready. Nu är jag på väg för att dricka kaffe och sätta mig och jobba på ett fik som jag hittat som är mitt nya favoritställe. Jag har börjat sitta där nu istället för att gå till Starbucks. Det är så mycket godare kaffe, det är verkligen bättre. Så jag ska dit, jobba, fixa, dona och bara få saker och ting gjort. Så taggad på det. Nu har det blivit kväll och
Jag tänkte lägga mig och läsa lite. Jag ska börja läsa den här. Denise Rudberg. Ett litet snedsprång. Jag tror att det är den första i hennes... inte trilogi, det är en massa böcker. Jag tror att det är den första boken. Det ni gör nu, klockan är 8:30. Jag har ingenting att göra verkligen. Alltså för att, eftersom att det varken finns en tv eller något internet här, så är jag... Det känns som att jag är på en annan planet. Alltså jag kan varken kolla Instagram, jag kan inte kolla på någon serie, jag kan inte kolla YouTube. Alltså jag kan inte göra någonting. Så att jag... det här var nu nyttigt för mig. För att nu kommer jag börja läsa helt plötsligt. Men det är skönt, jag ska försöka gå lägga mig tidigt ikväll, eftersom att det är min plåtning i morgon. Det har varit en bra dag i New York. Jag har fått mycket gjort. Jag tog en kvällspromenad nu också. Bara strosade runt. Jag vill typ försöka få upp 20 000 steg om dagen. Så jag tog en kvällspromenad och nu så ska jag göra det här. Men vi hörs med en ny vlogg snart igen. Jag ska som sagt försöka börja vlogga mycket mer nu i New York. Vi ses snart. Jag måste visa er sneak peeks på några av jackorna som kommer i mitt jackdrop med Naked. Så det här är reklam för Hannalicious for Naked. Men oh my god, you guys will die. Vi börjar med den här ursnygga pälsen. Som är liksom brun med svarta detaljer i. Den är så mysig, gosig och skön. Och nej men alltså, jag dör för den. Jag dör för den. Hur snygg. Det är jacka nummer ett. Jacka nummer två. Det här är en pälskappa. Som också är dösnygg. Så den ser liksom ut så här. Och så kan man då såklart knyta den. Älskar, älskar, älskar. Så himla fin verkligen. Sen är det lite detaljer på armarna så. Love, love, love. Nu kommer nästa jacka. Alltså jag tycker det är så jävla kul att designa jackor. Fan vad jag älskar jackor. Det här liksom... Jag hatar egentligen fotograferingar och allt sånt. Men när det är mina jackkollektionsfotograferingar, nej då är jag så sjukt taggad. Så det kanske det jag borde göra. Kolla på den här. Men det är en uppdaterad version på The Biker Jacket som jag hade i förra kollektionen. Men den här är liksom, vi har kört mycket grövre detaljer och fokuserat lite mer på det. Så snygg. Älskar den. Verkligen mysig också. Och den kommer även i svart givetvis. Men den här vita är ju to die for. Det här är min dunjacka. Den är väldigt så här puffig och nice. Och så är det en stor krage här. Som ni ser. Som är liksom... Så jag knäpper den så får ni se lite bättre. Så det här är liksom en jacka som är lite mer så här. Jag ska ut på... Jag ska ut och åka pulka. Inte åka pulka, men ni fattar. Det är liksom... Man kan åka skidor i den och sen så kan man även vika upp ärmarna. Så blir det päls här. Den är supergosig den här jackan. Den är snygg, eller hur? Jag gillar den. Och så visar jag... Nej, men det här får... Nej, vet ni vad? Det här får vara allt. Förresten får ni se när vi lanserar. Jag är så peppad. Det kommer bli så bra. Och nej, jag älskar verkligen att designa jackor. Det är så jävla kul. Jag är verkligen en jackperson också. Som dör för jackor. Nu ska jag ut och göra New York.